vilken ställningstagande jag än plockar in på från vilken horisont som helst, så möts den omedelbart av sin motsats. Do you have the reservation? Sehr sensitiv, Platz ist tatsächlich. Nu börjar vi närma oss. Vadå? So then if you wish to see the excavation site where the skull of Mrs. Pierce was discovered, jag menar, varför har de släppt in oss hit? Det finns ju ingen här. Det finns ingen vakter. Nej. Vi ska bara promenera rakt ut med den här grejen. Ja. Majs och fysar. Alltid viktigt att ställa sig upp. Sen när man kommer tillbaka så är det så här. Ja, men tänk att det är det totala fördomandet av mänskligheten som han liksom är med och reproducerar och hjälper till. Men det är också ren ondska. Det är ren ondska. Det är inte bara fördomande, det är ren ondska. Han har hela, jag har läst intervjuer med honom och hotat att han har hans av honom. What way can we conceive?
being on the street, not only is that, which is... Men nu har du ritat och tänkt till. Thank you.
But okay, so you go from universal history to national history to regional history, etc. But it seems to me also that most of these partial histories no longer all are always tied in places. And I was to blow out my hand. Som utforskade villkoren för det nya Sydafrika, för framväxten av det nya Sydafrika. Stefan? Yes. 1000. Man är väldigt upptagen med det dagsaktuella och de stora utmaningarna som finns i detta. Man är mer liksom framtidsinriktad än dåtidsinriktad. Were never found. In African tradition, burial is a very important matter. In African tradition, cremation of which is unsafe. So burial is something is seen as bringing about both material. Jag tänkte ändå bara hämta alla de här bitar som satt där och ja, jag måste förtrycka er och jag ska skjuta er. Nej, jag vet inte. Och kolla här! Oh, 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 oh.